Härligt. Vi har längst ner till vänster Röd Protos spelar för Telia som i sin tur spelar för Ren Idrott, så har vi Kaskamasa. Han möter högst upp till höger en blå Zerg som vars företags framtid i Avegel hänger på hans axlar. En tung sten som ligger på tungstens axlar. Catchy. Och Kreuna spelar alltså för Läkare utan gränser. Tungsten har haft det tungt här nu i Avegel. Han har alltså 4 förluster, om jag minns rätt, mot Kaskamasa, som i stort sett bara vunnit sina matcher. Och för Tungsten nu gäller det exakt det här. Exakt det här, Tungsten. Det här, det är precis det här jag tycker är helt rätt. Varför inte? Och det är den första. Det är den första. Precis, Grunkan. Som vi vet, vi har ju R1 och Fortet också. Vi har vars författare är med och sponsrar AVGL, Sigge. Och jag kanske borde rätt person att läsa hans bok. Så det blir en ljudbok. Alla tycker jag ska köpa den här boken förresten. Det är ju en AVGL-medlem som har gjort det. Nu, Kaskamasa. Okej, shit. Jag tror han missade polen först. Han såg väl hur färdig den var, va? Nu ser han hur färdig den är. Han ser även att det är väldigt, väldigt få drones här. Och nu kommer jag få Tungsten. Vad gör Tungsten? Nej, får inte panik av en enda probe. Dra inte, du behöver alla pengar du kan få. Han drar iväg alla sina links. Fortune är uppe och då är frågan, hinner verkligen Kaskamasa få upp en kanon innan linksen kommer? Ah, jo då, han kommer hinna få upp kanonen. Och han kommer stänga igen helt den här rampen. Men han vill i kanonen. Va? Åh, herregud. Nu är det kamp mot klockan här. Nu ska vi se. Tungsten slås mot Kaskamasas probe. Fotokanonen är halvvägs färdig. 6 stycken links kommer upp. Slås inte där. Han går upp för rampen. Och nu vart det bra. Men visst, det är många probes här. Så nu måste Tungsten visa sin mad microskills. Men fotokanonen kommer där. Det enda Kaskamasa behöver göra är gömma sina probes. Åh, så illa, för nu kommer kanonerna rensa de här linksen. Och vi får den absolut kortaste matchen i AVGLs historia, där Tungsten förlorar sin six-pull rush mot Kaskamasa. Så riktigt bra av Kaskamasa. En kanon i minerallinjen. Razor med sin lilla probe här får med sig en drone. Och Tungsten skickar ytterligare en våg av links, men det här går inte linksen igenom. Innan de har gått runt den här gatewayen så har den här kanonen dödat samtliga. Vi ser att den här kanonen har redan 4 liv i sitt samvete, vilket betyder att någon av de här coola probesen där, han hade också ett kill. Det är inte ofta vi får se kills för de här söta, söta probesen. Tungsten kommer med sina linksar och tyvärr, jag gillade det Tungsten gjorde faktiskt. Tyvärr så är det så att Kaskamasa är lite väl duktig för att gå på en sixpool. Du ser, han går med sina probes här. Det räcker med 3 stycken för att bara kunna komma fram, irritera lite, skydda sin gateway och samtidigt ge kanonen chans att skjuta. Kaskamasa drar upp även en kanon, 2 kanoner i Tungstens expansion här. Och det ser, detta ser inte Tungsten. Han fortsätter att pumpa på det här. Fuck, det här kommer inte gå något bra, känner sig Tungsten. Men jag tycker han ska köra på nu. Nu har Jurit in det här. Det är bara nöta. Att komma ikapp en masterspelare som Kaskamasa gör man inte efter en misslyckad sixpool. Utan då är lika gärna bara att gör nu det du tänkte göra. Och nu ska vi se. Även om han kommer in med de här linksen. Nej, fel väg! Ah, det gör så ont! Nej, kolla, de turas om att dö. Det är dödshjälpsgruppen. Det är sån här massgrupp från USA som tar kollektiv självmord. Hur ska vi göra? Jo, vi springer in i kanonen, grabbar. Här bara springa. 10 kills för den här kanonen. En cell åt framme. Nu är det ju mer eller mindre totalt kört för Tungsten. Och som sagt, why not? Jag tycker hans agerande var helt korrekt. Försöker sänka Kaskamasa på en smäll. Och ibland går det, ibland går det inte. Ta en liten klunk där. Njuter av fredagskvällen, säger jag. Det är en onsdag. Backa hem med sina 2 stycken links. Och nu är det bara för Kaskamasa att makra upp ordentligt. Gör en liten boll av armé. Och röja upp. Han skulle faktiskt bara kunna göra några sellots.
trycka upp med sina cellots och vinna. Men ni ser, Kaskamasu tog det lugnt, han behövde inte stressa. Hans fokus var, okej, överlev Six Bull Rushen. Ta det lugnt, behöver inte göra någonting dumt. Och ja, avancera i lugn och ro och börja pumpa upp lite cellots. Ja, kolla, vi ser lite LTU-kärlek i chatten. Det är klart man ska ha läst på LTU. Kaskamasa får en lite uppsikt här nu över Tungstens bas. Han säger okej, ingen Roach Warden, ingenting. Mina cellots kommer kunna göra underbar med skada här. Och absolut, det kommer de att göra. Vi har två links och en drottning mot cellots. Det här är ju onekligen Kaskamasas karta att vinna. Nu ska vi se. Tungsten kommer ju där, ser han kanonerna och tänker, aha, okej, där skett sig min expansion också. Men visst, han skulle kunna gå mot den här expansionen. Flytta på den. Och han går upp med sina cellos. Spinecrawlen kommer att komma upp i tid. Men kolla så många kills som hinner på. Han har fått 3 kills redan. Visst, några av dem är links. Men, aj, så många drones han hinner förstå. Han har alltså 5 drones som har dött. 25 links totalt. Och ska vi kolla på inkomsten? Ouch. Det här är liksom, ja, det är plågsamt. Kaskamasa har full kontroll på läget, fortsätter skicka upp lite cellots. Och ja, jag kan passa på att tacka våra sponsorer medan vi faktiskt ser Kaskamasa ta det lugnt, pumpa upp massa gateways. Och vi har alltså Combitech. Vänta, sådär, jag tar fram min fusklapp. Vi har Kruna, Combitech, Bredbandsbolaget, Fula Fisken, Fabrication Games och Telia, som då tillsammans är guldsponsorer för AVG säsong 2. Där vi har 38 000 kronor i prispotten. Men sen har vi även andra sponsorer. Vi har EA, vi har Panagora, vi har Visma och vi har Sigge, som då är författare för RR och Fortet. Så att vi får absolut inte glömma dessa. Jag tror att jag kan ha glömt en till silver. En till silver sponsor. Men ja, det är som vi kallar dem, silver och guld sponsor. Och då frågar man sig, vad ska man bli för att bli en grandmaster sponsor? Ja, för det första ska vi ha alla drones som jobbar. Kom igen! Ah, det är 2 drones som inte gör någonting och du behöver alla pengar du kan få. Och sen samtidigt är Kaskamasa och expanderar i Tungstens bas. Och det gillar vi. Pumpa in lite stalkers och nu är det dags att göra dödsstöten. En till pylon här uppe så vi kan börja warpa in lite units. Och dina spinecrawlen kommer ju få en otrolig uppgift. Du ska ensam men tillsammans med de här roaches stoppa den här jättesnart bollen av Protoss. Och där kommer Kaskamasa in. Han pokar lite snabbt men han är så lugn och försvarsinriktad Kaskamasa. Fast han har det här i handen så tänker han, nej, jag tänker inte slösa. Jag tänker inte vänta på att anfalla förrän min andra våg av inwarpningar är redo. Först då gör han anfallet och där kommer GG från Tungsten. Och det blir 3-0 för Telia. Och därmed är det grattis till Telia som är med vidare till kvartsfinalen av AVG säsong 2. Och tack till Kruna som har varit med. Blev 3 i sin grupp.